Att jag får ut till Nynäshamns skärgård för 1,5 år sedan. Till Torö där Ingmar Bergman och Kebil Aretaj hyrt sommarnöje det året. Det var en följd av att jag börjat läsa teaterhistoria 15 år tidigare och drömt om att kartlägga hur en regissör arbetade. Jag visste att Bergman höll på att skriva på en ny film. Jag visste att den skulle handla om en präst. Helst hade jag velat ställa honom framför tv-kameran redan under själva skrivandet. Men vilken författare har nerver till det? Jag fick vänta tills manuskriptet låg färdigt, rykande färskt. Det var den 11 augusti 1961. Nattvardsgästerna börjar med en gudstjänst i en ödslig svensk landskyrka. Efter gudstjänsten får prästen besök av en fiskare, Jonas Persson, och hans hustru. Jonas Persson är en inåtvänd och grubblande man. Han känner ångest inför atombomben. I bästa litteraturhistoriska stil börjar jag med att fråga hur författaren Bergman kommit på just det där motivet. Ja, det var faktiskt på det sättet att jag känner en präst ute på landet, bor i en ganska avsides församling. Jag var på besök hos honom och han var mycket ledsen därför att, och det här hände nu för flera år sedan alltså, så att motivet har legat någonstans i bakhuvudet och han var mycket betryckt och jag frågade honom varför och då sa han det att det är en man här som har tagit livet av sig och dagen innan han tog livet av sig så talade jag med honom. Han förebrådde sig då prästen mycket strängt att han inte förstod hur allvarlig situationen var och tog denna mans död som någonting som var en mycket hemsk sak för honom. Att han kunde ha hjälpt den här mannen i hans själanöd och att han inte förmådde att göra det. Inte, att han var så ogenomtränglig att han inte hade känt den här mannens själanöd när han träffade honom dagen. Men innehållet, denna fiskare i filmen som kommer, han upplever en fruktansvärt ångest för ett kommande världskrig. Han har läst något om kineserna och att de utbildas, ett påstående om att de utbildas systematiskt för ett krig och de har snart atombomben till sitt förfogande. Ja, det stod det att han har läst i en tidning. Alltså han har gått ett halvår och grubblat på det där. Så det är allt mer och Vad tog det motivet för? Ja, det är faktiskt... jag läste det där i en tidning för något år sedan eller någonting sånt där. Och det skakade mig ganska ruskigt. Så att det är nog egen plåga som det springer fram. Gav det sig med samma med en gång när du tänkte på vad fiskaren skulle komma och tala om? Det gjorde jag faktiskt. Du behövde inte leta fram ett. Nej, inte alls. Det var... Om jag räknat rätt så har du ju regisserat 24 filmer och bortåt 12, ungefär hälften har du skrivit själv, absolut som originalmanus. Den andra hälften är bearbetningar av olika slag. Kan du säga att om det är någon stor skillnad för dig att skriva nu mot att hur det var att skriva när du började? Ja, det är en väldig skillnad. Jag har ju alltid haft väldiga komplex, väldiga hämningar för mitt skrivande. I alla tider. Och det finns ju de som kanske med all rätt ofta har talat om för mig att jag inte är någon författare. Vilket jag ju i och för sig aldrig heller har gjort några anspråk på att vara. Men förr så förföljde mig nog den där hämningen väldigt mycket och den där rädslan. Att inte vara rätt. Den förföljde mig väldigt mycket under skrivandet. Och det blev väldigt mycket viljeansträngning och väldigt mycket spänning och hämningar. Mycket som skulle kommas över. Och jag tycker nu de sista åren så har jag börjat på att strunta i vad människor säger om det jag gör. Därför att, jag menar inte så att jag ger katten i det därför att, men jag kan ändå inte behaga alla människor. Jag kan inte finna nåd inför de kritiker som ändå tycker illa om vad jag gör. Så att jag har liksom lugnat mig lite på den punkten. Så nu får det bli vad det blir liksom. Det har funnits en period när du har velat behaga alla.
Ja, jag menar, jag är ju naturligtvis, eftersom jag sysslar med det här mediet och eftersom jag är teaterman så är jag ju publikhora. Jag menar, jag har ett gräsligt stort behov av att människor ska tycka om mig och tycka om det jag gör och att det ska accepteras och få beröm och sånt där vidare. Det är ju alltid plågsamt när man inte får godkänt och får kritik. Vi talade om svårigheterna att läsa innantill i ett filmmanuskript och verkligen tolka alltihopa som står där och se det för sig i bild. Vad är det som är själva svårigheten? Jag undrar, har alla också inom filmbranschen svårt? Är det svårt för skådespelarna också? Ja, enormt alltså. Enormt. Det är verkligen en stor och komplicerad svårighet. Nu försöker jag ju när jag skriver mina manuskript att göra dem läsbara genom att jag inte håller på att ge en massa tekniska anvisningar i manuskriptet. Utan det manuskript som kommer in i ateljén, alltså det är formulerat så som en pjäs med mycket scenanvisningar i, skulle man kunna säga. Men utan några kameratekniska arrangemang eller någonting sånt där. Kan du förutse något speciellt problem, någon passage eller så som kommer att bli speciellt jobbig under inspelningen? Jag menar något problemkomplex i filmen. Ja, det kan jag verkligen göra. Och du förstår, där binder man ju, medan man skriver ett sånt där manuskript så binder man ju hela tiden ris åt sin egen rumpa. Trots att man vet om att det är ett helsike med barn och djur, så har jag både en liten gosse där och en hund med. Trots att man vet om att ett snöfall kontinuerligt genom ett helt komplex är alltså praktiskt taget ogenomförbart, så har jag det med där, och man vill då försöka till varje pris att lösa det därför att man känner att det är nödvändigt. Men jag menar, det finns ju vissa gränser för vad man kan prestera. Prästen har fått besök av fiskaren Jonas. Prästen känner sig sjuk och eländig. Han skakas av frostbrytningar. Så småningom går anfallet över. Han lugnar sig. Men då han ser upp är Jonas borta. Inga fotsteg, ingen dörr som går igen. Inte vinden i springor och prång, en fullständig tystnad. Han tar sig fram till fönstret. Ingen bil, inga spår. Kan du beskriva hur den kommer att se ut i bild? Kommer det vara växelbilder eller en enda bild på prästen? Nej, det måste vara alltså... Dels förstår du, så gör man där en grej med ljudet. Därför att det är ju så alltså att när man arbetar... Man arbetar ju hela tiden med ljusspalten bredvid. Inte sant, som ett ackompanjemang. Alltså ofta alldeles omärkligt. Och... Du förstår, vad som är viktigt för mig där, det är att det blir en fullkomlig, alltså du vet, i och med att han får sitt frostbrytningsanfall och sitt hostanfall, när han liksom vaknar upp eller kommer upp ur det, så är det en fullkomlig tystnad plötsligt. Och du vet, då gör jag på det sättet att jag drar ner också på det vanliga i en ateljé, eller här eller i kyrkan, du vet, som vi tar. Så är det ju ofta sus omkring, du vet, sådär. Men då drar man ner till och med det, så till exempel varje rörelse allting så får en mycket, mycket svagare valör. Så det blir en sorts skrämmande tystnad omkring. Och då när han tittar upp först så är det först denna tystnad, förstår du, som träffar publiken oerhört häftigt. För det gör alltid en tystnad. Alltså en tystnad träffar, man arbetar ofta, åtminstone gör jag det, kolossalt mycket mer med tystnader än med bull. För att en tystnad träffar människor kolossalt häftigt. De är ju inte vana vid det. Och när han då tittar upp och det är denna tystnad och man tar sedan insticksbilder av dörren, av fönstret, av stolen där Jonas satt, intressant. Och sedan tillbaka till honom. Så får man ju en stämning och en känsla plötsligt av att det är en fullkomligt kvävande ensamhet och tystnad som har fallit över. Jag fattar att du vill ha meningen är att du vill ha fram också att det nästan är ett drömbesök som fiskaren, att det inte är fullt verkligt att han är där. Men det får inte bli för påtagligt. Alltså man ska mycket väl kunna tänka sig också
Det ska finnas en liten kuslig känsla hela tiden av att han aldrig har varit där. Är det en framifrån bild på prästen eller en sidobild? Ja, nej, alltid framifrån. Blicken är så ruskigt viktig, förstår du? Du vet, det är för mig A och O. Så är det alltid hos skådespelarna blicken, vad ögat speglar. Alltså. Det är för mig det essentiella i filmkonst. Jag frågar så mycket om den här sakerna därför att det finns ju en massa faktorer som man inte kan förutse när man skriver det och när man ser det visuellt. Hur platsen, hur dekoren kommer bli, eller om man är utomhus, som till exempel här är en scen där landsfiskalens tjänstebil står med spinnande motor och det är i november utomhus. Han själv och en annan karl står böjda ur en utsträckt kropp, halvt nedhasad i diket. Fredrikssons pojkar står en bit därifrån nyfiket och skrämt stirrande, fruset orörliga med huvudena djupt neddragna över ögonen och rinnande näsor. Där beror ju oerhört mycket på hur du väljer diket och så. Ja visst. Det är en kolossalt komplicerad historia där att välja de rätta exteriörplatserna. Du vet att man kan hålla på och leta bara efter en jäkla vägstump. Kan man hålla på och leta sig fördärvad efter för att precis få den, ja du vet, få den kinematografisk helt enkelt. Alltså inte, den ska ge den rätta bildkänslan, den ska ge den rätta atmosfärkänslan, förstår du. Och det kan man egentligen aldrig beskriva från gång till gång. Nej. Vad det ska vara, men det är alltid någonting som är alldeles specifikt för det ögonblicket och den vägen. Det kan vara alldeles vanliga saker som kan på det sättet vålla kolossala svårigheter. När manuskriptet är skrivet dras hela produktionsmaskineriet igång på allvar. Gunnar Björnstrand och Ingrid Thulin engagerades för huvudrollerna, Max von Sydow och Gunnel Lindblom för att göra fiskaren och hans hustru. Och så i september 1961 får man till Dalarna för att leta exteriörplatser. Där var arkitekten P.A. Lundgren, fotografen Sven Nyqvist, inspelningsledaren Lars-Ove Karlberg. Och så hände någonting ovanligt typiskt för platsletning. Man gav sig mödan att fara på dressin hela vägen mellan Orsa och Falun, på den järnväg som delvis byggdes av Ingmar Bergmans morfar. Och man letade efter en järnvägsövergång att filma vid. Tills man till slut hittade den rätta järnvägsövergången bara ett stenkast från hotellet där man bodde, mitt i själva Rättvik. Och så letade man kyrkor. Sven Nyqvist, fotografen, visste att han hade ett ovanligt svårt ljusproblem framför sig därför att filmen utspelas en mulen novembersöndag. Ja, man har ju allmänt en uppfattning att ljuset en mulen dag inte alls förändrar sig. Men för att just se hur ljuset förändrar sig, exempelvis under en högmässa, så satt vi i de olika kyrkorna och studerade ljuset. Och jag tog lite då och då, var 10 minuter ungefär, en stillbild för att sen se hur ljuset förändrar sig. Och de där stillbilderna hade en väldigt nytta av, de klistrade jag sen in i manuskriptet och lite då och då gick det och tittade på dem under inspelningens gång. Vad är karaktäristiskt för ett sånt här ljus? Ja, det är det att det är fullständigt skugglöst. Förr i tiden arbetade man med stora effekter, stora fönster, inslag och så vidare. Nu försökte vi få fram en fullständigt skugglös fotografering. Och det visade sig vara betydligt svårare än att använda sig av den vanliga filmfotograferingen. För att den gick inte att åstadkomma med bara lampor, utan vi blev tvingade att bygga särskilt stora reflektorer, stora skärmar som arbetar med smörpapper och arbetar med indirekt ljus. Och det var ju väldigt svårt att belysa kyrkorna med indirekt ljus.
Har du alltid som fotograf följt det verkliga ljusets spel i verkligheten på samma sätt som du har gjort nu? Nej, det måste jag erkänna, det har jag kanske inte gjort. Och förr i tiden så skulle ju vilken film som helst som skulle vara framförallt vackert fotograferad, och då blev det liksom bilder för bildernas egen skull. Och det tycker jag är det skönaste, att det har vi alldeles gått ifrån. Förr i tiden kunde de inte göra en fren och realistisk film i tillräckligt fren fotografering, utan man eftersträvar en viss skönhet. Mm. Men när man gör så många filmer som du gör, du arbetar både i Tyskland och här hemma och gör ett par om året, är det inte en frestelse att göra dem likartat? Ja, det är just det som är det fascinerande med mitt yrke. Det jag tycker mest om, att förändra sin stil från film till film, och att arbeta tillsammans med regissören så intimt så att man verkligen innan man börjar film har diskuterat igenom alltihopa, så man har hunnit komma in i den stämningen som den filmen ska utspelas i. Man bestämmer sig att det här målet ska vi ha med den här filmen. Ja, just det. Och sen måste man absolut, sen så följer en lång förberedelsetid och man verkligen har tid att ta prov tills man finner den rätta stämningen. Sen är det dags att börja. Pass på! Blås! Tystnad! Kamera. Prov Björnstrand 1. Jaha, då tittar du in i kameran så. Precis. Rakt fram. Så, och så vänder du dig åt höger. Så. Och så tittar du tillbaka igen. Så. Och så vänder du dig åt vänster. Mago, var är du? Här. Hörru du, titta här ska du se. De här... stanna den kameran där. De är lite för långa. Ja, vi ska ta och gissa dem. De är inprovade förstås. Vi ska bara på hängslen så tar vi precis korrekt. Ja, just det. För långa. Ja. Sen vet jag inte, ändå tror jag att vi ska ha en sån här släp. Som knäppspak, ja. Ja, just det. Det är nog bättre. Så är de nästan lite högre. Ja, går en aning mer upp Ja. tror jag är bra. Sen vet jag inte, hur ska de här De ska sitta? ses fram, alltså de ska synas fram lite så grann. mycket. Ja, just det. Det ser lite renare Ja. ut, det tror jag är Ja, bra. jag tror det också. Trea in dem också. Så långt. Ja, men då ser det bra. Jaha, Då säger vi så. är vi klara med den här? Ja, fint. Tack. Tack. Det trodde man inte, att man la ner sån möda på vanliga enkla vardagskläder, så att man fotograferar skådespelarna gång på gång i dem tills man hittat de rätta plaggen. Och att man engagerar en klädexpert för den sakens skull. Jag frågade signaturen Mago, Max Goldstein, om han brukar samtala med Bergman innan han börjar rita direktskisserna. Det gör jag inte nu längre, utan nu går det till på det sättet att när jag har läst manuskriptet så gör jag mina skisser, och sen är jag väldigt ivrig att få till stånd ett samtal med Ingmar om allt det som jag har tänkt mig. Och lika ivrig som jag är att få till stånd det där samtalet, lika ivrig är Ingmar att skjuta upp det. Varför då? Och det har han förklarat för mig en gång. Han tycker, när han har sysslat och levt med dessa figurer under en längre tid, kanske ett år eller vad det tar för honom att utarbeta ett manuskript, så tycker han att det är direkt obehagligt att komma dem så nära in på livet. Jag frågar honom vad de har för strumpor, vad de har för underkläder och allt det där som han tycker han vill hålla ifrån sig. Han vill inte ha sina egna figurer så oerhört nära in på sig. Du byggde över hela kyrkan också, Ja. så du kom aldrig åt att ljussätta ifrån tak. Nej, det är ju alltid så att en filmateljé är taket öppet och där uppe på dekorationerna befinner sig lamporna. Och man frestas då att använda alldeles för mycket ljus.
man lägger för starkt ljus i håret, det blir glorior kring huvuden och sånt ljus förekommer ju inte i verkliga livet. Och den här kyrkan som byggdes upp, det var en väldigt stor kyrka, men där byggde vi helt fräckt tak på för att jag inte ska kunna ha möjlighet att belysa uppifrån. Det var naturligtvis inte bara därför för ljusets skull, utan det var därför jag hade taket med. Men i vanliga fall så hade det byggts utan tak därför att man skulle kunna placera ljus uppe på dekorationen. Ja. Se här, jag har för dåligt på tak. Det här är koret. Och det här är sakristian. Och där har du då orgeläktaren. Det är här borta vid det. Där är ju det är gravkoret där med epitafierna som du vet. Men, ska jag få störa det ett tag? Ja. Jag ville bara visa de här sakerna. Ja, den är verkligen vacker. Det är såna här psalmtavlor det här. Hopp. De här är väl från olika kyrkor, va? Ja, den där är från Forsbacka. Jaha. Och den här är från Lillkyrka. Jaha. Den är mycket vacker med sin krona. Hur gammal kan den där vara? Lite över 300 år. Det vet du. Ja. Och den där. Ja, jag ska tycka på att den är ett par 100 år. Det är hemskt fin. Ja. Jag undrar om jag ska ta den här. Nej, jag tror jag tar den där i alla fall. Ja, vi får ju även... Men då, vi säger den. Ja. Bra. K.A. Bergman. I Filmstaden kallas han alltid bara K.A. Han är rekvisitör. Han skaffar alla föremål som behövs för en film. Ingmar brukar kalla honom en Mozart bland rekvisitörer. Men i Nattvardsgästerna hade han också en extra funktion. I filmen förekommer en kyrkvaktmästare som heter Algot Frövik. En man som vet mer om lidandet än prästen själv någonsin vetat. Och den kyrkvaktmästaren har samma sjukdom som K.A. Vad är det du har egentligen? Berstrev kallas den för. Den är väl upptäckt av en rysk läkare, skulle jag tro. Vad är den egentligen för något? Det är väl i alla fall en svår reumatisk åkomma. Den börjar i ryggen, blir förlamning, alltså broskbildning mellan kotor och så vidare. Och sen går det knäna och vristerna, axlarna. Men händerna, det klarar man sig. Så du vet, jag är ju stel nacke, det är ju därför som jag kan ju aldrig gå och titta upp, jag får ju gå bakåt, det är lite marigt i det här jobbet. När drabbades du av den? 52 började den. Började egendomligt nog i vristen. Så vi trodde ju från början att det var en vrickning. Jag var ute med filminspelning med Rune Lindström förresten. Och då undersökte de läkarna alltså och så vidare och trodde det var en vrickning och la ett stödbandage. Och visst, jag blev ju bättre. Men sen kom det, jag tror att det bröt ut efter en förkylning. Men du har varit i stånd att göra ditt jobb i alla fall sen? Ja, jag var ju borta ett par år ifrån allt vad som heter arbete. Då kunde jag inte jobba. Men sen kom jag hit till svensk filmindustri. Och då började jag med hoppa in på reklamfilmer och kortfilmer. Och sen fick jag börja hos Ingmar Bergman i Smultronstället. Och sen har det varit ständig förbättring och kanske vi ska säga att han har varit orsaken till det. Mår du bra av att vara igång mycket? Ja, det gör jag. Det går inte bort resonera. Så detta att en människa går och lägger sig när han är sjuk, det är felaktigt. Man måste vara i rörelse. Även om det gör ont så är det bara att kämpa vidare. Och sen tror jag att trivseln, du vet, här på arbetet, bra killar och allt det där, det hjälper till. För du förstår, jag trivs i det här jobbet. I synnerhet alltså med att hålla på med gamla saker. Och sen får man träffa på intressanta människor. Vi ska tänka på alla inom museivärlden och så vidare som man träffar, och antikhandlare. Så nog är det mycket man får lära sig. Den här rollen, Frövik alltså, du vet, som alla Nedvall ska spela då, arbetar du något med honom? Ja, hör du att hittills har vi inte haft tid, men vi ska börja nu. Jag ska åka in nu förresten i kväll och träffa honom. I plastik och så? Ja, han ska ju titta lite på min gång. Du vet, jag dansar ju fram som en ung ballettgud. Så att jag menar, det ska nog gå bra. Du vet, du är ju en alla tiders kille att jobba med. Börje, jag tror inte vi törs ta mer än det här nu för första provet. Nej, men det verkar ganska jag tycker det kan klaffa rätt hyggligt med det här. Det går ihop, tycker jag. Där buskaget har man magen. Ja då, det är fint. Och rätt att säga så länge, va? Tack ska du ha. Tack.
Varför plockar ni med ögonbrynen sådär? Ja, du förstår. Det är en massa filmer bakom de här, va? De har klippts och de har rakats och de blir så här. Väldigt kraftiga, mer än normalt. Och den här gamla skolpojken som vi har enats om ska det vara lite tunnare, en aning tunnare. Det blir lite för virilt här och lite för slätt här uppe på något sätt. Det måste höra ihop, va? Nu är jag intresserad av en speciell sak just. Vad sa Ingmar Bergman till dig när han lämnade fram manuskriptet? Hur mycket kommenterade han det och hur mycket lämnade han det hela oberört så att säga? Ja, oberörd och utan att ge några tolkningar av vad han skrivit. Han är ju väldigt ovillig till det, som du vet. När du läste texten då, tyckte du om figuren eller tog du emot? Jag tyckte om honom därför att han är så allmängiltig. Men om du skulle gå fram och bedöma honom, skulle du bedöma honom milt eller strängt? Det är ju rent mänskligt hans drag. Jag tycker att han är strong på det sättet att han gör sitt jobb med det stora tvivel han har. Han har en vilja, han har en aktiv vilja till något positivt. Och det tycker jag, det är något beundransvärt. Han håller igång ett trots allt liksom. Och det tycker jag om hos honom. Han är ordinär, han är en ordinär människa. Det är inget geni, det är en vardaglig människa. Och det är det jag tycker gör att vilken som helst kan liksom identifiera sig med honom. Men vi talade nyss om det här skolpojksmässiga hos honom. Vad hänger det ihop med? Ja, han är väl kanske ingen märkvärdigt god psykolog. Han kanske inte når sin församling med någon riktig fantasi. Och det drabbar ju honom också som präst i ett fall. Lite frusen ensam kan man säga. Ja, det är han. Han är frusen och lite inkrökt i sig själv. Det är lätt att få publiken att tycka om en sån typ. Eller att känna för honom. Nej, det finns ju ingenting av glamour i det. Ingenting alls. Det är besvärligt det. Ja, det är besvärligt. Det är besvärligt publikmässigt. Man vet inte vad hos honom publiken ska engagera sig i. Dina filmer brukar hänga ihop. Kan du säga hur den här filmen hänger ihop med de andra som du har gjort? Ja, motiviskt hänger den ju faktiskt ihop lite grann med Så som i en spegel och även med Jungfrukällan. Och dels är det ju strukturen i dem, alltså det är ju kammarspelsformatet. Jag kände ju alltid Jungfrukällan som ett stycke kammarmusik. Och även Så som i en spegel är det ju i högsta grad, den är ju komponerad rent kammarmusikaliskt. Alltså. Och också den här är det ju 3 satser och kolossalt begränsat personantal och där vidare. Och även motiviskt därför att det rör sig om gudsbildens förvandling genom de här 3 filmerna. Du kan inte säga någonting om just den saken? Ja, du förstår, det är ju väldigt intrikat så jag ska försöka, men jag är inte säker att jag klarar det. Men om man säger så här, i de tidigare filmerna så har jag ju liksom alltid lämnat frågan öppen. Om en Guds existens eller inte sant. I Jungfrukällan så lät jag ju Gud svara, och det fick liksom folkvisan stå för, inte sant? Källan springer upp, inte sant? Men det var för mig då ett sätt att väldigt skyggt närma mig där och dokumentera min egen förvissning, min egen föreställning om en Guds verklighet, inte sant? I Så som i en spegel så har det väldigt fast manifesterat där ju kontentan och kredot är att Gud är kärleken och kärleken är Gud och alltså gudsbeviset är kärlekens verklighet, kärlekens existens som någonting verkligt i människornas värld. Och sedan här, vet du,
och det är ju det ruskiga och det svåra, så har jag fått ta upp hela det problemet i den här nattvardsgästerna och tvingats slå sönder hela den gudsbilden och som är ju liksom en sån form av trygghetssökande och har nu försökt att söka mig fram till en ännu mera bredare och distinktare och klarare gudsföreställning. Varför kände du så nödvändigt att slå sönder den gudsbilden som finns i så som Ja, det kan du ju tänka dig själv. Alltså att det gör jag ju här faktiskt ganska påtagligt. Jag menar, fiskaren kommer med sin skräck för kineserna och deras latenta krigshot. Inte sant? Och jag menar, om du har en sån man som sitter mitt emot dig, så har du ju väldigt svårt att till honom säga: jag var nu inte orolig för kineserna, för Gud i kärleken och jag menar, var trygg, därför att kärleken är i alla fall det väsentliga och det existerar ju på jorden som någonting verkligt. Kan du säga att det liksom var för snäv gudsbild och som bara var baserad på trygghet? Jag tycker det alltså. Och det kändes så i alla fall mer och mer undan för undan. Trygghet i vilken mening som barn? Ja, just det. Så alltså, och där har jag fått göra rent hus med en själv också, väldigt smärtsamt förresten, med en gammal gudsföreställning just med fadersguden. Ett far-son-förhållande på något sätt, en suggestion, självsuggestionsgud, en trygghetsgud, inte sant? Och där har jag fått göra väldigt sträng räfst med hela det begreppet. Och det är ju liksom det som den här filmen djupast sett rör sig. Ja, om jag schematiserar så tycker jag då liksom i din första period i alla filmerna så fanns det hela upproret mot auktoriteter, emot fäder utav olika slag och i religiösa sammanhang. Sen har vi en lång sekvens med en försoning med smultronstället och alla där det är där du så att säga alltså accepterat då den faderliga trygga gudsbilden. Ja, just det. Ja, det gällde ju först att göra det. Ja. Det gällde ju, det var ju naturligtvis så den vägen det gick, att först opponerade man mot fadersbilden och sedan accepterade man den alltså. Och sedan gällde det ju att ställa den alldeles lugnt åt sidan, att inte göra någon sorts kalkera fadersbilden och gudsbilden på varandra. Ja. Jag fattar att du är väldigt försiktig också motiviskt i den här nya filmen, så att du levererar så att säga inte någon ny gudsbild. Nej, det kan man inte säga, utan dramat och som jag skulle säga själva passionen utspelas ju inte i huvudpersonen, den imaginära huvudpersonen Thomas, utan den utspelar sig ju i Märta. Ja. Den icke-troende som i sig bär fröet till en ny gudsbild och som är ju den som har livsmöjligheterna i sig och som så småningom räcker över livsmöjligheterna till Thomas. Ibland tar du upp religiösa ämnen i en serie filmer och ibland så handlar det om någonting helt annat. Det går liksom i vågor, verkar det. Ja, just det. Det går i perioder. Ja. Sjunde inseglet så var det... Ja, just det. Ja, där skrev jag ju ur mig en väldig massa i samband med Sjunde inseglet. Just dels en väldig latent dödsskräck som jag lyckades göra rent hus med i det sammanhanget. Och dels just hela den här uppspaltningen mellan riddaren och Jöns. Alltså rationalisten och sökaren. Jag menar, det lämnade hela det religiösa problemet, lämnade mig sen i ro ganska länge. Du lyckades verkligen göra rent hus med dödsskräcken genom att skriva av det? Ja, jag vet inte. Antingen så gjorde jag av med dödsskräcken genom att skriva, eller också så skrev jag och upptäckte att
under skrivandet att dödsskräcken var någonting som inte längre var så inträngande och hotfullt. Alltså. Men den är ju faktiskt i det fallet borta. Det här manuskriptet är daterat Torö den 7 augusti 1961. Och efter så står bokstäverna SDG. Du vill inte säga vad de betyder? Ja, det är en liten sak som jag har för mig själv som kanske är lite speciell. Du vet, Bach. Johann Sebastian? Ja, skrev detta SDG efter sina kompositioner i samma. Och det betyder ju Soli Deo Gloria, alltså endast Gud har äran. Och det kanske är väldigt förmätet att skriva det på det sättet, men jag har en känsla av att jag på något sätt anonymt och objektivt sakligt skulle vilja ha gjort det här till Guds ära och vill överlämna det så som det är, alltså bara ungefär som om man är med och bygger på den här katedralen, du vet, som jag talat om tidigare. Ja. Det är så. Det känns för mig rätt väsentligt att skriva dit om det. 3 bokstäver. Jag förstår väl. Det är väl det som är den enorma motsägelsen som folk i allmänhet har svårt att förstå när beträffande dig. Att å ena sidan denna enorma ärelystnad, rent personligt. Och så detta att vilja vara å andra sidan. Vilja vara kolossalt anonym och krypa in som en sten i bygget och vara en god hantverkare. Ja visst, men det skulle jag nog säga det att ju mer och mer ju äldre jag blir, och det är klart jag har haft min ära och min jordiska utmärkelse, så att jag har ju fått allt vad som finns i den vägen och upptäckt att det är likgiltigt, löjligt och ganska tomt och egentligen förbannat besvärligt alltså. Så att man kan säga att det är inte så hemskt krångligt för Bergman nu att vilja vara anonym och vara en anonym skapare alltså, när man har haft allting. Men den där driften har jag faktiskt haft jämt, att jag skulle vilja vara i mitt konstnärliga skapande en anonym del av en stor helhet. Och inte alltid denna jäkla personlighetsjäkt och originalitetsjäkt och konstnärliga man är en sorts konstens Ingvar Johansson alltså, ska slå hårt och alltid slå lite hårdare varje gång, hoppa lite högre och springa lite snabbare alltså. Utan lugnt och stilla bygga den i kultens tjänst. Ja, då går vi in då och följer dig med in och ser hur du tillverkar den här byggstenen.